Tore, var vi är på väg? Ja, det är gränsträff idag. Det är Sundsvalls motorveteraner och Delebygdens motorveteraner. Och Vallenbodarna. En fin färg på Vallen. Ja, vi har kommit på Vallenbodarnas gränsträff med Sundsvall och Hudiksvalls veteranklubbar. Och vi har väl varit här i andra åren. Andra året, ja. Och där är Mats-Ola Engblom. Mats-Ola Engblom. Och han är med i kommittén och ordnar det här. Och så har vi ordföranden. Ja, Lars-Håke Gislén och... Vi har ju upplevt det här att vi har haft olika träffar tidigare inom Dellenbygden och Sundsvall. Sundsvalls motorveteraner. Men det här började vi med i fjol, så att det här är andra året som vi är på Vallenbodarna. Och man får väl säga att nu, andra året, då räknas det som tradition. Så att förhoppningsvis så kan det fortsätta framåt hur länge som helst. Och hela miljön och vädret och allting som vi hade här i fjol, det var ju toppen och det verkar bli samma i år. Har du beställt sig? Ja, det är arrangörerna, Majvor och Mats Ola som är arrangörer, och vad jag förstår så är Majvor en tung del i det här, och hon styr över Mats Ola, så man får inte glömma Majvor i det här. Det var ju bra, de styr ju alltid tjejerna. Det är Fiorentina som styr, vet du. Ja, jag menar, tycker ni om att vi ska fortsätta här, Sundsvallsgänget? Ja, vi tycker det är toppen att kunna träffas här, och sen är det ju mitt på hållet. Det är ju inte något längre för någon hit från Dellen och Hudik och Sundsvall och vad man nu håller till. Så att här och fin natur och trivsam miljö. Man går tillbaka och stressar av i den här bovallsmiljön. Det finns liksom ingen stress över stugor och byggnationer och ja, alltihopa är en trivsam grej. Avkoppling. Sen har vi lite program idag då. Vi har lite femkamp. Kan du säga några ord om femkampen? Bara snabbt. Var det... Jag har gjort ordning. Vi har fem olika situationer. Jag kanske inte avslöja riktigt nu vad det är för någonting. Men vi har gjort ordning fem saker. Och tidigare år har vi förlorat i Sundsvall. Så ni har tagit vandringspriset. Och nu har vi köpt ett nytt vandringspris i Sundsvall. Som stor bokal är det idag. Som Sundsvall skänker. Och den tänker vi behålla nu, förstår du? Ja, efter tre år alltså. Ja, efter tre år. Jo då, så är det. Ja, okej. Okay. Vi får väl fortsätta filma vidare. Lycka till. Vi har legat i hårdträning, kan vi väl nämna då, ett antal veckor här också. Så att det blir ganska svårt för er nu idag. Ja, vi är med och tränar.
Thank you.
spelar inte om. Har du köpt den här bilen direkt från ägaren nu, eller är det en originalpik för dig? Ja, jag köpte bilen för 5 år sedan och då var han i det skicken jag köpte han. Men han är restaurerad utav Köpinge Veteranbilservice i Båstad. Ja. Men det är bara en ägare. Ägare för dig? Ja, för mig. Han var jude och bodde i Malmö, som hade den i bilen. Uh-huh. Och han hade privat chaufför på den här bilen. Och sen 78 när han dog då, fick privat chauffören den här bilen utav dödsbo. Och han skötte om tanten. Jaha. Var hittade du, köpte du den här ifrån? Då stod han på Lagerlands bilmuseum. Han stod på bilmuseum? Ja, han stod där i 3 år. Och då köpte jag den för 5 år sedan. Ja. Så jag har varit med i 17 bilutställningar, och 14 första pris och 3 andra pris jag fått med. Men hela bilen är restaurerad någon gång? Ja. Omlackad? Ja, 1988, 88, 89, 90. 47 års modell? Ja, 47 års modell. Det är rak 8 igen. Ja. Den här med rak 8, och jag vet så är här inne i hela Norden just nu. Den är 47 års rak 8? Ja. Och så är den här 4-dörrarsversionen. Ja. Kupéer finns det ju många att ha, men just den 4-dörrarsversionen finns det inte så många. Väldigt imponerande bil. Och just den här 47-dörrarna, det är ingen blank list på det här just. På 46-an och 48-an var det, men inte just på 47-an.
tänkt programmet här idag. Kvart kan han sitta här. Ingrid, vad har vi här någonstans? Här. Vill du ha mikrofon? Nej då. Ska jag komma? Som är värd här på campingen, tänkte jag säga. Hon vill säga några ord. Sen har vi vår ordförande Gislin. Får säga sitt. Och så har vi, är det du Tore? Ja, jag har sagt mitt, jag har sagt jag är klar nu. Då hoppar vi över dig. Det är inte mycket att säga. Men sen hade vi kyrkoherden ville säga några ord. Och så hade vi vår gamle man här Sixten Bergen, om han är kvar. Han är kvar. Han är kvar. Han vill också säga några ord. Sen kör vi igång med tävlingarna mellan föreningarna här. Och efter det så blir det mat och kaffe. Men under tiden, för att det inte ska bli kö här, så kör vi igång med en tipsrunda. Så en del kan ju börja med det då, för att det inte ska bli sån kö. Ja, och sen på sluttampen här så ska vi redovisa då vem som tar hem vandringspriset här. Den turordningen har vi tänkt oss. Och då ska väl Ingrid få börja här, och varje talare här får 3 minuter. Okej, kör igång. Det är svårt att sammanfatta Fäbodvallens historia på 3 minuter. Det är rent av omöjligt. I fjol så sammanfattade jag den på 10-15 minuter. Men i vallen, den är alltså väldigt gammal. Den fanns 1648. Och ni har undrat lite grann om stugorna som är här. Det är privatägda stugor. Själva vallen är samfälld mark. Vad jag reflekterade över i morse, det var att den här parkeringen nu som har såna ståtliga bilar. Hur såg det ut för 50 år sedan och hur såg det ut för 100 år sedan? Man kunde knappast tänka sig då att det skulle finnas så vackra verk här. Då fanns det andra vackra verk. Då var det kalvar, kossor och hästar på den tiden. Vad jag mer reflekterade över, det är då en karta som jag tänker ha där vid vår stuga. Och den kartan är absolut aktuell nu. Mängder med byggnader som har funnits. Några är naturligtvis borta. 17 bostugor har funnits här. 14 finns kvar. Och vi som är engagerade i vallen, vi försöker att balansera nutid och historien och se till att det blir en fin jämvikt däremellan. Vi håller taken som de ska vara, alltså med spån. 9 tak har spånats nu sista 3, 4, 5 åren. Det är fantastiskt. Och det är alltså den generation som jag tillhör. Sixten kommer snart att berätta lite mer om Fäbodvallen. Kanske hur det var förr tillbaka. Vi har nyligen haft en kolmila tänd här. Ute i skogen. Som det var förr tillbaka. Vi har bara för några dagar sedan haft lite gammeldags slotter. Vi ska räfsa på måndag. Så vi försöker alltså blanda det nya och det gamla. Och behålla det här. Om någon skulle vara intresserad och veta mer, kom gärna till mig och fråga under dagen om ni inte är upptagna av allt det andra. Och jag vill även passa på att säga att den stugan, den tillhör mitt föräldrahem. Den är byggd 1793. Gå gärna in och titta. Och min moster, hon var bopiga här i 40 somrar. Hon blev vallfogde. Pappa blev sen vallfogde. Och nu är jag vallfogde. Tar emot er idag och berättar om Fäbodvallen. Försöker att hålla den som vi tycker den ska vara. Nu har det gått 3 minuter. Jag vill hälsa er hjärtligt välkomna. Och fråga gärna mer om ni vill. Tack. Ja, Mats Ola har ju redan hälsat er välkommen hit, men jag vill göra det än en gång och påpeka att det är Majvor Engblom och Mats Ola
ifrån Sundsvalls motorveteraner som drar det tunga lasset här idag. Sen har vi haft hjälp av Arne och Sonja Jonsson också. Ja, haft hjälp av funktionärer, men det är huvudarrangören som vi tar. Men Sonja, Arne och det är flera som har hjälpt till. Vi hoppas att det ska bli en trevlig dag med ädla tävlingar och att bästa laget vinner. Och där har vi från Sundsvalls motorveteraner. I fjol då tog vi upp likheterna här mellan en gammal, de här gamla bilarna, veteranfordonen, och styra ett sånt kontra att styra en förening. Och riktigt hur jag jämförde det har jag glömt bort, för minnet är dåligt. Men jag tänkte göra en liknelse i år också, att alla medlemmar i Dellenbygden eller Sundsvall eller vad det nu är på de här ideella föreningarna, de måste smörjas för att det ska fungera, att det inte ska bli gnissel i det här. Och då har vi på veteranfordonen våra, det är stängsmörjning med tryck och cirkulationssmörjning med pump. Det är de huvudsmörjgrejerna vi har. Och där har vi då medlemmarna i Sundsvalls motorveteraner, där använder vi oss av stängsmörjning. Och det är alltså att man har vissa, vi har samvaro typ det vi har här idag, vissa förmåner, typ billiga försäkringar. Och det där med jämna mellanrum, att man pytsar ut lite stängt, det gör att det fungerar ganska friktionsfritt. Och där måste både Dellenbygden och Sundsvalls motorveteraner, vi måste ligga inom det här skattelagstiftningen. Det är viktigt att man håller sig där, för i annat fall blir det ju bråk. Och från Sundsvalls motorveteraner och Norrlands motorhistoriker, då tänkte vi utöva lite stängsmörjning på medlemmarna i Dellenbygden idag när vi finns här. Och det innebär att vi tänkte nästa nummer av Veteran Aktuellt, vår klubbtidning, det tänkte vi bjuda de 48 först antecknade Dellenbygdens medlemmar på den här listan. Det är viktigt att ni textar namn och adress om ni nu vill ha tidningen, för är det oläsligt att få ingen tidning. Den här tidningen kommer ut i september nu i år. Chefredaktören Björn-Åke Danielsson i Lycksele, han har i alla fall lovat september, så vi får hoppas att det blir då. Men ni får gärna notera som sagt här då, så kommer tidningen. Och sen hoppas jag att vi har tagit ut de mest kvalificerade lagarna här för ädeltävlan. Och det innebär ju att Dellenbygden eller Sundsvalls motorveteraner får en inteckning i den här bucklan. Den som har tre inteckningar, alltså den som först uppnår tre inteckningar, en för varje år alltså, den vinner den här bucklan. Och det är en mycket fin buckla som Mats Ola har varit och fixat här. Än en gång hjärtligt välkommen till ädla tävlingar, mat och kaffe och allting. Tack ska ni ha. Oj då. 1883. 1885. Och 1890 var de här och höll på med djuren som Ingrid har ibland berättat om. Och de hade inte de då någon som helst tanke på att vi skulle vara här idag med de där vrålåken där borta. Och varför säger jag 1883 och 85? Och 1890. 1883 tillkom den första bensindrivna motorn. Och den satte man inte på en bil, utan på en motorcykel. Och det blev 1885. En motorcykel i trä. Därför heter det motorcykel. Och sen 1890 så tillkom första
bensindrivna motorn med vad då? Fyra cylindrar. Och den hade man inte på en bil heller, utan på en rälsbuss. Och vem hade byggt den? Båda motorerna. Det börjar med D som i David. Daimler, just det. Jag tänkte på det när jag såg Mercedes där borta. Och Mercedes heter den bilen därför att dottern till en konstruktör på 20-talet hette så. Har det gått 3 minuter? Då så, tack. Allvar. Dellen och Sönsvall. Så kör vi igång med tävlingarna. Det jag säger är jätterätt att ha. Ja, det är en folkbank. Det är en folkbank, känner jag. Ja, det är lite tun. Det är fel, men det är samma typ. Vanlig sak. Vanlig sak. De som vi känner kan vi lägga undan. Det är 5 bilar här och jag vill veta vad det är för bilar och vad märker på dem. Ja, ni behöver inte stressa för bra lång tid än en halv minut. Tre. Nio. Andra vägen har vi då. Jag bara slår ett slag. Nästan är helt. Nej. Biten är ju borta nu. Jaha. Nästan. Det blir nästa som tar. Det är en specialhammar det där. Ja, det var det. Men den kan ju inte på kvist. Nej, den är inte på kvist. Man kan skvätta det här. Det var det god. Ja, det var
skulle jag dra ur korken. Drick ur sand. Ja. Under 15 eller kortare. Ja. Klara, färdiga. Nu! Inte tryck man ner fast samtidigt. Nej! Men jag går inte fylla upp det var sista man du på. Ja, jag ser det. Sista man. Hör du? Ja, nu är Sundsvall så nu får hon det. Ja. Det är bra. Nu. Nu, alltså! Ja! Det gick inte. Ta korken rakt upp. Du får inte dricka ner den i flaskan. Och så sen halsar i den. Och det ska gå på kortare tid än 15 sekunder. Jag ska ha ur korken. Och så dricker du. Och då starta. Nu är det klart. Nu! Du får inte dricka ner den för då får du... Nej, jag märker det. Och nu är tiden ute. Då har du kvar den saften till nästa. Ja, och då får du starta klara, färdiga. Nu! Det går ju bakvägen. Du klarar. Eller kortare tid. Ja, eller kortare tid. Det gör ingenting om det blir kortare heller. Klara, färdiga. Det var inte en tunna. Det var när vi hade ett rally. Nej, jag har ju åkt ner här. Ja, då är det noll. Ja, vi förstår, då missar du direkt. Ja, visst. I flaskan. Och sen halsar i det drickan. Och allting på 15 sekunder eller kortare tid. Och då får det starta från klara, färdiga. Nu! Jag har 7,5 sekunder kvar. Nej. 7,5. En omöjlig korkskruv, va? Hörru du, nu är tiden ute. Nej, va? Nu! Vad fan? Ja, han går mot sos. Dra något andra hållet får du se. Vilka skojar du? Ja, men hörru du, det blev jämnt det här. Han ger dem på 1, 2, 3, 4. Har du något takter på din bil, Nisse? Thank you.
pasta. Ja. Ora. Idag så.
Här. Pavarotti. Pavarotti. Nej, han var någon gangsterkungen. Pavarotti. Han är gömmas på honom i fäbostolen. Nej, hon har inte kastat bort massa. Det var synd. Ja, Bernadotte. Vi bara på prova liksom, bara bli förbannad. Och jag är 25 år yngre, 30 år yngre. 30 år, tror jag. Det är ju sminner där nu har vi. Han är väl ganska. Har du något? Nej, filter är nästan större än motorn. Ja, nästan. Kan du kan hitta på mobilen. Kan vi springa igång? Jag är så lite, jag vet inte, så är det på gårdå. Det är så små kuggar inuti, innanför balansen. Ska jag berätta lite? Ja, gör det. Det är många som lyssnar nu. Kan du berätta? Måste ha en utslagsgrej. Ja. Tur. Bilt på. Tippen. Är vi klar? Ja, kan börja. Ja. Att när kriget, första världskriget var slut 1918, då kom soldaterna hem till sina gamla verkstäder och ville ha jobb. Och fabrikerna hade stängt för de hade fått order att de skulle sluta att göra kulor och skjuta på folk med. Utan de måste söka sig civila grejer och börja tillverka. Och 1920 då kom första exemplaret fram. Och det här är i Österrike. Matrona kommer snart och sammanfattar det läget. 1925 då kom första cykeln till Sverige.
och då var det stockholmare som heter Gylling som hade en svägerska eller en svåger och han var från Österrike. Och han tog den här Gylling med sig till Österrike och lyckades göra ett kontrakt, få agenturen till Sverige. Och han sålde från 25, 26 och 27 så sålde han ungefär 500 sådana här. Vad kostar de då? Då kostar de 195 kronor. Då, 27, då hade det kommit order att då skulle industrierna läggas ner. Det skulle jämnas med marken. Och tillverkningen upphörde. Och Gylling hade inga annat besked att ta sig till med än att åka över och ta med sig hem. Försöka ta med sig hem vad som fanns. Så han kom över 4-5 tusen motorer. Och så fortsatte de att sälja. Men det gick trögt. Så 28, då kostade det här hjulet bara 125 kronor. Och med hjulet då så menar vi bara den här stödgaffeln. Det här är originalcykeln. Så han såldes precis som han syns på bilden där. Utan däck och utan slang. Det är roligt med den här. Och speciellt roligt för mig som har växt upp med den. Det är för att pappa hade en sån här i verkstaden. Och då var man ju liten och var med och rev och slet i alla muttrar och skruvar. Så småningom så fick man ju börja åka på den. Men för att kunna åka måste jag ha bensin. Och bensinpumpen som har stått och ryckt i, den stod precis utanför verkstadsfönstret. Och där hade pappa svarven. Och han stod där och tittade på mig när jag slangade. Så kom han då och tog mig här bak. Du ska gå in och bara hålla låsplåtar, du sa. Nej, jag ska få det bästa och leka med pojkarna, sa jag. Nej, du ska bara hålla i massa med låsplåtar, men sen får du fara, sa han. Ja, rättvist. Så åkte jag tills att jag åkte huvudstupa överallt. Snodde runt med alltihop. Då gick det sönder inuti. Han är nedväxlad här inne från 1 till 16 någonting. Och de där kuggarna är små och det har varit bara kras. Och jag plockade sönder och byggde om han på så sätt att jag plockade bort alla växlar och så satte jag ett kuggdrev här ute. Så var det ett läge för det. En sån där kran som sitter där bak. Och så gjorde jag en koppling och så placerade motorn här och en korkoppling där. Och så ett stort hjul till bak. Då hade jag nedväxlingen ungefär som han är standard. Bockade ner ramen, tog bort lite här och det har jag ett kort på, 39. Då var man så där 15 år någonting då, när man höll på att jocka. Men det här kortet är det enda jag har och det är taget ur en smalfilm som pappa hade. Det syns väl att det är jag kanske ändå. Och under tiden jag var i lumpen så skulle verkstaden byggas ut. Och då plockade han bort skrotet och han följde med. Ja, vi har tävlingen här med frågeslingan som ni har gått på. Och vinnare har vi två stycken som har fått 10 rätt på det. Och det är en som heter Göte Karlén, har 10 rätt. Och Kenneth Westlund har 10 rätt. Karlén. Ni får välja något här då. Det här är sluttar bort. Ja, det här har luktar. Jag tar en sån här. Den här hör inte ni, den gäst. Mats Bergqvist. Åh, tack här. Vad står det här? Är det någon som heter Kurt Bergemo? Vad står det här? Bergemo. Är det Kurt Bergemo? Finns det någon sådan? Och en som heter Roger Eriksson. Ursäkta, vad var tredje namnet? Kurt. Ja, jag tror det stod Bergmo eller Bergmo. Nästa. Roger Eriksson. Roger Eriksson.
Mats Bergqvist. Ja, Roger Eriksson, där kan jag hämta. Han har åkt. Sedan har vi fått in lite många som har åkt där. Det har vi gjort diset till alla. Här åker Berg. Här åker Berg. Ja. Det är i alla fall dyrt. Eller där kan det vara. Ja, men du har ju kört inte med samma siffror. Nej, det var väl... Det ändrar väl något. Det var väl något. Sedan har vi... Ja, det gör jag. Vällenborna är svår och taxman. Men i år har de fått åk på niten. I år har vi tagit vandringspriset. Så jag ska be att få överlämna det här till vår ordförande. Att förvara på lövblokaden. Tack, tack, tack. Men nu är resultatet där på vi råd. Ja, resultatet är 3-3. Men då fick vi göra en skiljetävling här. Och då vann vi det. Så det blev 4-3 till Sundsvall. Ska du säga de tre betalade? Vad sa de med de tre betalade? Repet var 17,2. Och vi gissar på 14,6. Och Vällen på 12,5. Och det avgjorde saken. Tack ska ni ha. Ja, det visar ju hur jämnt det här är. Ja. Ni tog förra årets vandringspris. Vi tog första inteckningen i år. Välkommen åter nästa år så kämpar vi vidare. Tack ska ni ha. Tack, tack. Thank you.
Årsmodell? Årsmodell... Ja, vad fan var 82. 1800.